Det här är Tycho Brahe, eller Globen som den också kallas. Och den är skisserna till den gjorda utav Wittmark, arkitekt i Helsingborg. 1927 ställdes den upp. Jag har i uppdrag av Helsingborgs kommun att utföra konserveringen av metallen på den här blandade koppar- och bronskonstverket. Och det jag ska göra, det är, ja, först har jag ju tvättat den. Bertil Persson, som är en kopparslagare, har varit här igår och vi har försökt att rätta upp på vissa delar som har varit intryckta och fäst några delar också som hade lossnat. Så här uppe så ser man en, där var vi tvungna att värma innan vi kunde rätta upp på den delen. Sen så ska jag försöka göra rent, tona ner lite grann av de här ljusgröna reningarna som vi ser på nedre delen av Globen. Övre delen är i bättre tillstånd än den nedre delen, och det är nedre delen som vi ser mest nerifrån eftersom Globen är fäst lite högre upp. Sitter alltså placerad högre upp. Nu sitter jag och testar här med komplexbildare. Försöka ta bort lite grann av de här ljusgröna rinningarna. Komplexbildade är en kemisk förening som funkar så att den kan liksom selektivt ta bort det gröna utan att skada det bruna här. Vi vill inte ta bort alla korrosionsprodukterna utan bara vissa. Sen så ska den ytbehandlas. Sandstenen som den står på, den ska också konserveras under sommaren, men det kommer ta lite längre tid. Det finns ett tält nu som är uppställt runt den, där den står inne i Helsingborgs centrum. Och det kommer nog ta hela sommaren eller hela juli i alla fall, så jag tror att den kommer komma på plats i augusti igen.